Tjena! Tack allihop som köpte in sig i denna. Nu kör ju Facebook tydligen en helt annan ordning i kommentarerna här, men jag misstänker att ni kommer se hur det ser ut. Ska vi kör som vanligt två gånger först. Bättre, skriver där. Klockan är 16.30, japp. Kör vi tredje, lycka till. Ronny Hansson, stort grattis. Tack alla andra också. Ronny, du kan skicka ett PM med vilket kort du önskar. Tack allihop, hej.